Då ska ni vara hjärtligt välkomna till det sjätte och sista programmet utav Sporthart Studio Camp. Här alltså är på scenen, alldeles strax ska det komma in väldigt förväntansfulla artister, bland annat Markoolio, men även sångdeltagarna som har skrivit en helt egen låt på engelska och dessutom dansare. Detta vill ni absolut inte missa. Varmt välkomna. Då har vi fått in en gäst här i studion, ingen mindre än Jenny Linnell som är en av ledarna. Detta för handboll, och Jenny först och främst, hur tråkigt är det att kampen tyvärr redan är slut? Ja, men det är väldigt långa dagar, men det är otroligt hur snabbt den här veckan går. Det händer mycket och barnen är jätteroligt, och helt plötsligt så är det fredag avslutningsceremoni. Du är mentor för handbollen, kan du berätta lite mer vad den arbetsuppgiften innebär? Ja, men min roll är ju lite att vara spindeln i nätet. Jag har kontakt med mina ledare och sen ser till att allting funkar, att schemat går som det ska. Och så är jag också med barnen och håller i träningar och försöker lära mig alla namnen precis som alla andra ledare. Detta är ditt tredje år du är på Sportsart. Hur kommer det sig att du just väljer att komma tillbaka? Jag tycker att det är ett väldigt roligt läger. Jag tycker att det är roligt när man blandar idrotter. Man får lite nya infallsvinklar. Mycket andra aktiviteter, så att det inte bara är fokus på att skjuta hårt och hoppa högt. Utan även vi badar, vi kör aktivitetscenter, vi har kört lite balans, koordination. Jag har haft andra idrotter som jag testat på beachhandboll. Så att det här utbytet tycker jag är väldigt speciellt och väldigt roligt. Jag tänker, ni har haft olika aktiviteter under dagarna. Det har varit mycket individuellt, men även gruppering. Eller hur har det sett ut egentligen? Ja, men vi har haft en rätt så stor grupp. Så att de minsta barnen har kört lite eget schema. Och sen har den stora gruppen egentligen varit rätt så samlad. Handbollen är ju en lagsport, men vi kan bryta upp den rätt så mycket till individuella delar. Och det är en bra träning att träna med andra åldrar och även tjejer och killar ihop. För då måste man tajma varandra och jobba med det också. Man brukar säga att både mentor och ledare är här för att lära barnen. Men vad har barnen lärt dig under denna veckan? Ja, men de lär mig extremt mycket. Jag tror när man kommer på sån här läger, då, för det första så förstår man på riktigt vad idrotten handlar om. Jag är ju själv elitspelare, och så kommer man ner och så ser man den här, bara den här kärleken liksom till idrotten och till träningen. Och att när vi har paus, då leker de ännu mer inne i hallen, trots att vi redan har kört handboll i 3 timmar. Och det är väl den här glöden, det tror jag, det är det jag brukar ta med mig mest från de här veckorna. Vad är det absolut bästa med Sportart? Absolut bästa är gemenskapen och glädjen. För de som har missat, varför ska de söka hit? Men det är mer än bara ett handbollsläge, skulle jag säga. Även i de andra idrotterna. Det är mycket, mycket större, och som är rätt värderingar. Och riktigt mycket och bra ledare. Det tycker jag. Kanon. Nu ser vi så att alla kommer upp och så går jag ner istället. Ingen sommar utan ragga. Ingen sommar utan ragga. Ja, jag sa reggae, reggae, reggae. Ingen sommar utan ragga. Reggae, reggae. Reggae, reggae. Ingen sommar utan trovatur. Runt en brasande soling och mera. Någon önskar få höra en gammal låt. Då faller alla ner i gråtänderna. Det ska vara reggae på sommaren och massvis med sol. Då kola i en uppblåsbar port. I don't want this fun to
Då har vi fått in en drös gäster här i studion i form av sångdeltagarna här som har skrivit en helt egen låt här som framfördes under avslutningsceremonin. Men vi kan först gå varvet runt här, ni kan presentera vilka ni är. Jag heter Estelle. Jag heter Novali. Jag heter Hope. Jag heter Claudia. Jag heter Liv. Jag heter Hedvig. Oh, många namn att hålla rätt på här. Men vi kan börja här. Var det inte väldigt svårt att skriva en egen låt på så här kort tid? Alltså nej, eller jo, det var ju lite svårt, men det var ingenting som vi inte klarade av. Så. Fick ni någon hjälp i uppstarten av låtskrivandet eller ni körde bara på helt själva? Vi körde bara på helt själva. Alltså vi bad inte om hjälp av ledaren eller någonting. Vi bara körde själva. Och ni framförde låten också på engelska. Man tänker alltså att det kanske är lite lättare på svenska, men ni körde direkt på engelska. Ja, men vi skrev den först ord på svenska och så översätter det till engelska. För engelska känns mer en låt. En låt? Mm. Ja. Vi har sett en film som har publicerats på sociala medier. Där ni sitter precis innan läggningsdags och ska träna in låten. Har ni tränat väldigt mycket inför framförandet här? Nej, det har vi faktiskt inte. Men alla hjälps åt och det är som bra energi så att vi lärde oss ganska snabbt. Var ni inte ett dugg nervösa? För ni såg väldigt avslappnade ut på scenen där uppe. Jag var lite nervös, men alltså, när man körde på var man inte. Jag tyckte du såg helt självsäker ut på scenen där borta. Vad har varit absolut roligaste att vara här på lägret? Gemenskapen med alla vänner och att man får göra det man älskar och sjunga. Om ni fick möjligheten, skulle ni återvända nästa år också? Ja, absolut. Det tycker jag låter väldigt, väldigt bra. Som ni ser bilder så har vi fått ytterligare en ny gäst här i studion. Han sitter upp ordförande här med bandy, men här på Sportshart så har han varit aktiv under bandyn. Och först och främst, hur har veckan varit här för bandygänget? Den har varit väldigt kul och jag hoppas att vi är här för att stanna. Det är ett fantastiskt arrangemang och vi har trivts otroligt bra under veckan. För de som inte har sett hur ni har tränat och så, kan ni berätta hur dagarna har sett ut? Ja, vi har varit ute i Tumba ishall och haft ett bra samarbete med Tumba Hockey och alla de hockeykillar som har varit där ute. Det har varit ungefär 20 ungdomar och vi har haft med profiler varje dag från Hammarby Bandy som har förebilder för dem. VM-spelare och annat landslagsspelare som har varit med i många, många år och de har deltagit i varje träningspass. Vi har kört 2 ispass per dag och så har vi haft lite andra sporter däremellan, så det har varit mycket givande för barnen. Som du nämner, sådana fler profiler på träningarna, hur viktigt tror du att det är att man har förebilder inom idrotten? Det är otroligt viktigt att barn har goda förebilder och framförallt då förebilder som ser och bekräftar barnen och är med på isen och deltar i aktiviteterna. Det är otroligt viktigt. Då växer man som liten, man har en förebild och det är otroligt viktigt. För de som inte har deltagit tidigare i Sportshart, varför ska man komma hit och testa på övriga sporter och bandy? Det här är ett fantastiskt tillfälle om man ännu inte har bestämt sig som liten vilken sport man ska satsa på. Att komma till ett sånt här läge med sån här uppslutning av fantastiska ledare och förebilder. Det är ju oanade möjligheter att hitta då en sport som passar just dig oavsett vilken bakgrund man har. Så att jag tycker att alla ska ta chansen och delta i ett sånt här bra läger. Hur har gemenskapen och energin varit på träningar? Berätta. Ja, det har varit
varit högt i tak, glad stämning i truppen och alla har tyckt att det har varit fantastiskt roligt. En del bus blir naturligtvis, men det är helt naturligt. Bus lär man sig också av om man har kul, om man lär känna varandra, eller hur? Mm. Ja. Nej, så det har varit roligt. Vi har haft kul, glädje och man har lärt sig otroligt mycket här under den här veckan. Vad är dina intryck då att ta med det här från Sportsart? Det här var ju första gången vi var med. Det finns bandyläger runt om i Sverige, men det är ju koncentrerat bandy. Det här är ett läger som ger oss möjlighet att testa andra sporter och även bjuda in andra att prova bandy. Och det tror jag är ett bra koncept. Och min förhoppning från Hammarby bandys sida är att kunna vara med och bidra fullt ut nästa år när vi har en riktig bandyhall här i Stockholm. Och vi har även haft lite informella samtal med Chris Ernestam här om att få lägret till den nya bandyhallen nästa år. Veckan har bara gått i en rasande tempo här. Det är redan slut. Hur tråkigt är det? Ja, det är fantastiskt tråkigt. När man har varit med alla dessa barn på isen varje dag så tar det slut. Filmen går av och det känns ju naturligtvis. Men man tar ju med sig så mycket glädje och man har lärt känna så många nya barn och nya ledare. Så att det har gett otroligt mycket energi samtidigt. Då har vi fått med oss en mamma till två stycken barn som har varit aktiva under Sportshart Camp-veckan här 2019. In i Korsvången. Varmt välkommen hit. Tack så jättemycket. Du berättade inför detta programmet, eller rättare sagt i en intervjun, att det är första gången dina barn är här på Sportshart. Hur mycket har du pratat med dem under veckan kan vi ställa? Hur mycket har jag pratat med mina barn? Ja, sonen han har ju varit hemma eftersom han är så pass ung så han har sovit hemma. Så att varje dag, hela tiden, konstant när han har kommit hem så har jag berättat vad de har gjort under dagarna. Och också vad de har att se fram emot kommande dag. Dottern har varit lite svårare att få kontakt med för att hon har ju sovit här. Haft så fantastiskt roligt och varit väldigt... Vad ska jag säga? Inte så sugen på att prata med mamma på kvällarna för hon har haft så himla mycket att göra här med nya kompisar. Då är det ett väldigt gott tecken i så fall. Ja, ja, absolut. Nej, men absolut. Jättebra. Men jag tänker på sonen då. Vad har han sagt? Vad har han hittat på? Först och främst, vilken sport har han utövat här? Han har kört ishockey hela veckan. Och utöver det så har han ju berättat väldigt mycket om det här hinderbanan. Det har varit segway, det har varit beachhandboll. Så det har varit lekar. Så det har varit mycket aktiviteter även utanför ishallen och det som är rent hockeyrelaterat. Din dotter, vilken sport valde hon att utöva? Hon har valt dans och det är ju ingenting som hon håller på med annars. Så det har varit jätteroligt att det har varit någonting nytt faktiskt. Är det en stor anledning, om hon inte dansat tidigare, var det en stor anledning att ni valde Sportshart, att ni kunde välja vilken sport som helst där? Ja, men det var absolut ett alternativ. Och sen är det som alltid när man är barn, det är intressant också att höra vad kompisarna ska göra. Och i det här fallet så var det två av hennes nära vänner i klassen som de skulle definitivt köra dans. Och då ville hon väldigt gärna också. Så att det var ganska givet. Men det är ett jättebra tillfälle att testa någonting nytt. För det ställer ju inte krav på att du ska tillhöra en förening eller utöva just den idrotten som du har valt här. Så det är ett bra tillfälle att prova på någonting annat. Tror du att de båda två kommer att återvända hit nästa år? Alltså jag tror inte utan att jag vet att de kommer komma tillbaka. Så att frågan är bara vad de väljer. Sonen är helt övertygad om att det kommer vara hockey för honom. Och dottern, det skulle förvåna mig ifall hon valde någonting annat. Jag tror att hon kommer fortsätta. De har haft en fantastisk vecka här. Men som du sa, din dotter valde att bo här. Hur är det som förälder? Är man lite nervös eller det var liksom bara självklart att det är klart. Hon är ju trygg här så att säga. Självklart. Nu har ju vår dotter en diagnos. Hon har typ 1 diabetes. Och det ställer ju lite krav på att man ska ha kontroll på blodsocker och på kosten. Och såklart så påverkas även när det är mycket aktivitet. Tack vare att hon har haft fantastiska mentorer så har det gått jättebra. De har varit fantastiska. För det ställer ju lite krav på att vi ändå ska kunna ha lite mer kontakt än man kanske har normalt sett. Men jag har känt mig trygg som mamma hemma faktiskt. Det har gått jättebra. Som ni ser i bild så har vi fått in ytterligare en gäst. Och det är inte en ledare, det är inte en mentor utan förälder till 2 stycken söner som har varit här på campen. Johan, vem är du? Jag heter Johan, pappa till Teddy och Elvin som har spelat fotboll i år. Men som tidigare också har spelat pingis och kört friidrott. Vi kan börja som förälder. Hur känns det att släppa ut sina barn till Sportshart? Så det är ju bästa veckan på hela sommaren. Det är alltid tryggt och skönt att lämna dem här för jag vet att de är alltid i väldigt trygga händer. Duktiga ledare och bra folk runt omkring. Och
det är sån, man ser ungarnas glädje när de springer hit, så det känns jättebra. Är det så rent då att när sommaren närmar sig så är sportsort väldigt mycket på tapeten där hemma? Absolut, så är det. Hur tror du att det kommer sig att dina söner väljer att komma tillbaka till sportsort nu de senaste åren? Därför att det är så mycket mer än bara fotboll och friidrott och pingis och innebandy och hockey och allt vad det kan vara. Utan det är liksom mycket gemenskap och det är kompisar och det är aktiviteter runt omkring. Och det är inte på så stort allvar, utan det är mycket, mycket lek och mycket glädje. Som förälder så kanske man ibland rädd att släppa iväg sig på om man kommer lite från södra delar eller norra delar av Sverige. Vad kan du säga till dem som liksom att, nej men, låt barnen testa på sportsart under en vecka? Ja, men det är det absolut bästa man kan göra, för jag vet att alla ledarna är väldigt duktiga och välutbildade och man har bra koll på barnen. Det är ingen som faller ur, utan det är 100% trygghet. Men nu när ni kommer att åka hem, kommer du lite deppade miner eller rent av enbart solstrålar där bak att de har fått utöva sina favoritsporter nu? Absolut, jag tror de är lite trötta men glada. Så nu ska vi hem och ladda upp för nästa veckas friidrottsläge. Den här campen är en väldigt bra start på min nya säsong och förhoppningsvis er också. Så att, jag vill bara tacka alla ungdomar som jag hunnit träffa den här veckan. Ni har gett mig så otroligt mycket energi. Det är så kul att ni har väldigt roligt tillsammans och ni ger verkligen mycket energi till varandra, men också alla ledare som har kämpat hela veckan, och mig själv och även min storbror. Så att, stort tack till er alla. Ja, då var det allting vi hade att bjuda på här utav det sista programmet av Sport Hart Studio här under sommar 2019. Som ni ser bakom mig så är jag stort sett ensam. Regnet bara faller lite från skyn. Och vi ska alldeles strax avrunda härifrån också. Men glöm inte att vi finns fortfarande på sociala medier. Där bland annat YouTube, där det kommer att släppas åtskilliga klipp under en snarare framtid kommer det göra. Så stanna kvar där. Men vi tackar för att ni har visat intresse. Vi har haft 14 olika sporter här under den vecka. Vilket är rekord, vilket vi inte haft tidigare. Vilket kommer att bli nästa sport här. Det kommer att bli jätteintressant. Vi tackar för att ni har varit med oss under hela denna veckan. Och ni får en fortsatt trevlig sommar. På återseende. Ja, man! Vi vill ha mål, mål, mål! Nu attackerar mig! Ja, man! Gärna måste ge en stor applåd. Ge själv en stor applåd! Med den största applåden till Markolio! Ha fortsatt jämlig helg. Hoppas vi ses nästa år. Hej då!